Mina damer och herrar, välkomna till festsalen i Rakkestad och till en konsert med de fantastiska eleverna på Kulturskolan. Vi har haft en fin dag här idag. Vi har spelat musik, vi har spelat på trummor, vi har spelat på instrumenten som vi vanligtvis spelar på också. Jag är Putte, jag är gitarrlärare på Kulturskolan och jag har tagit med mig några av mina bästa spelkamrater. Jag har tagit med mig en fyr som heter Halvar Godal från Oslo. Sen har jag tagit med mig Kalut Semane från Oslo. Och så har jag tagit med mig Jon Fält hela vägen från Stockholm. Och vi har ett band samman som heter Monosvesi. Och vi spelar musik från hela... Eller Kalu har ett ursprung i Mosambik. Så musiken vi spelar är som lite afrikansk, Afrika-Mosambik inspirerad kan man säga. Och Zimbabwe och Sverige och Norge. Så det är en sammansättning. Men nu ska vi spela i alla fall. Det glädjer jag mig till. Jep. Flott. Vi tar begynne med en trommesang. Og da det noen av elevene som skal være med og dirigere. Kan dere komme opp og stå bak meg her nå? Dere skal dirigere. Thank you.
Tack, det är lite logistik när det är så många på scenen här samtidigt, så vi ska arrangera om. Så om en stund så spelar vi en sång till, får ni höra lite mer toner. En sang som är inspirerad av Zimbabwe. Vi kan inte vara på Zimbabwe, så är det fantastiskt. Jag heter, men nästan inte riktigt heller. Det är antalet.
Thank you.
ekte. Jep, den här dagen har inte gått ut på att lära sig så många sånger som möjligt. Eller, vi har fokuserat på samspel, pröva att spela sammen och pröva att laga god musik med enkla medel. Och det syns jag verkligen vi har lyckats med. Kämpegöj att spela med allesammen. Så vi avslutar här idag med en sång som kommer från Mosambik. Vill du berätta något om den, Carlo? Jag kan göra det. Du är på ferie. Den handlar om att, nu har jag glömt, en lekesang. En lekesang. Så nu ska vi leka sammen och ha det grej. Thank you.
Thank you.